Tja allihopa, Dimmen här och välkomna till ett nytt avsnitt av ARK. Och vi börjar med att säga, gud vad ni är awesome, fortsätt vara så awesome. Och tack så hemskt mycket för all bra respons på den förra videon. Många kommentarer och många visningar på en liten tid. Över 200 på en dag, det är faktiskt lite ovanligt för att vara min kanal. Så att det börjar gå bättre, det börjar gå uppåt. Sjukt kul att se. Och idag så ska vi göra någonting som inte bara är att tema och fejla en massa. Bara för att fejla kommer vi göra ändå. Jag bara, vad fan var det? Men det kommer vi göra. Eller fejla kommer vi, men inte tema. Och vi ska fixa vår armor. De låter för jävligt alltså. Men vi ska fixa armor idag. Så vi ska ha metall, som jag sa att vi skulle göra med argusarna. Så att metall och en bössa eller två behöver vi. Och massa skott till det. Så vi behöver mycket metall idag. Och någonting jag hittade som var, jag tyckte det var riktigt nasty. Bara tänk in i detta. Bara kolla här nu. Nu har vi värsta tubkanon. Fan vad coolt. Men okej, om vi tar och kan vi sänka? Ja, okej. Nu ska vi se. Om vi tar och rakar av lite här. Vi säger så här någonting. Så. Accept. Så får vi 50 human here. Går vi in här då och så kollar vi här att jag har 27 human hair liggandes redan. Så alltså har vi 42 totalt. Så går vi in. Armor. Fur. Och så kollar vi. Pelt, hair och wool. Own 42. Kan ni tänka er det? Göra, alltså, kläder av ditt eget hår. Hur äckligt är inte det? Det är riktigt jävla nästigt tycker jag. Alltså det är inte någonting jag skulle fått på mig i alla fall. Det skulle kliat skit antagligen. Och. Nasty. Fy fan. Och utan överdrift, alltså det är riktigt jättenästigt. Men det vi ska göra i alla fall, det är att vi dumpar i den här, brukar vi ha lite så random saker och liggande. Vi tar en annan. Så dumpar vi hela vårt inventory i den här. Vi gör så här, att vi tar och transfer hide, det. Vad behöver vi mer? Varför ligger de inte ihop? Vi kan ta den. Vi behöver inte mer än 50. Och den kan vi också ta och dumpa. Jag tror vi klarar oss med detta. Och så ska vi springa över hit. Och så ska vi faktiskt dumpa i den här. Ska vi faktiskt lägga ner mer spoil meat. Så. Det är ju allting faktiskt. Det som är planerat. Det är faktiskt att jag ska flyga över till. Det stället på mappen där. I de bergen där borta som där redan fanns lite sån här smelting camp på. Jag ska dit hugga lite iron, tror jag i alla fall. Om det inte är mycket närmare till något annat. Tror inte det faktiskt. Nej, det är det närmaste jag har. Så jag ska flyga dit och då hugga massa iron, smälta upp det, flyga tillbaka, göra så ett par gånger och förhoppningsvis så gör det bra liksom. Och jag har levlat lite bra bland. Jag kan snacka då. Jag har levlat lite grann på Silja här. Och detta skulle vara vår frakta. Så att vi ska se här. Mumspeed vill jag upp lite till. Och det som är nice med Argus och level dem. Det är att man dör typ inte. Bara för att du bara bär upp massa saker. Så länge du har bra targets. Så bär du bara upp dem. Och bara så. Smäcker dem medan du är i luften. Så det är inga problem. Så att det är det jag har gjort. Det är därför jag har massa random saker här. Så vi ska faktiskt kasta ut rätt mycket här. Bara för att man får ju som sagt rätt mycket skit när man håller på och dödar andra saker. Vi kan ta dem faktiskt. Och det är också. Så in på alfabetet. Jag fattar inte varför man kan ha kvar det. Kan man säkert, men så någonting kanske. Mitt är alltid bra att ha, bara för att ifall den blir skadad eller någonting. Men som sagt, de är mycket långsamma än vad Pterodons är. Men alltså, de är så mycket bättre. Alltså, stämman var länge på dem, har jag för mig i alla fall. Melee damage är en helt annan sak. De kan döda saker, det kan du inte med Pterodon typ. Du måste ha en väldigt höglevlad och levla melee damage på dem. Men denna kommer vi bara ha stämman. Flight speed och weight på. Det är de tre sakerna vi kommer levla på. För det kommer vara den som vi fraktar saker med. Vilket är väldigt, väldigt användbart. Och ja. Och någonting som kommer vara nice med att få lite bättre armor. Det är att vi inte kommer dö så himla lätt. Plus att vi fixar lite gevär.
och så att vi faktiskt kan överleva också. Men vi ska se hur det går med den saken. Och får man känna till mig så failar jag varenda ARK-avsnitt jag gör. Jag vet inte, denna säsongen har jag nog gjort något avsnitt där jag inte har failat med någonting. Tror jag inte. Kanske det första som jag inte failar med någonting. Kanske. Men det var bara för att jag byggde ett hus då, inget annat. Och det är svårt att faila med det. Jag failar antagligen bara med lite så här när jag satt ut saker. Men de andra, de har jag failat. Men vi ses bort vid berget i alla fall. Det jag tänkte göra här också, det var det att om man kollar så ligger det redan 29 iron där och 200 iron här. Och det är inte mitt, så att jag lägger över dem här så att ifall någon person ser detta avsnittet så är saker ligger där. Bara för att jag ska såklart inte sno av någon annan. Jag lånar lite fetch dock för att lägga i dessa. Jag lägger såklart tillbaka dem sen och jag tror ingen bryr sig om det lilla metal ore som ligger kvar där. Men vi lägger in två såna här så här bara. Putt ungefär sådär. Och här är mat som håller på att tillagas bara för att jag är såklart hungrig. Det är som i verkliga liv. Jag är alltid hungrig typ. Och medan det tillagas så ska vi då såklart ta och sticka ut och samla in lite saker. Det som är nice är att en smitt ligger här precis bredvid. Så att vi behöver inte åka så långt för att fixa saker. Det enda vi kommer behöva är lite wood och så en massa metall. Så att egentligen är det bara till att gå ut, samla på oss massa. Men det jag tänkte också, det är att vi tar silja här. Och så tar vi faktiskt gör så här. För att jag tror att, var det inte här någonstans en jag för mig att det var här någonstans. Jo, där nere, en Sibtuff. I level 126. Jag tror vi tar och plockar upp den. Och så lägger vi den vid basen här uppe. För jag vet inte vem det är, men level 126, det är ju ändå någonting. Så att det inte bara så råkar vara så att någon har glömt bort den. Så att nästa gång de åker förbi här så ser de, oh, här är en CB-tuff, den kanske vi ska använda. Men för mig så är det egentligen bara att börja hugga massa iron här. Och det är ju inte det roligaste att kolla på, så att vi kör en BRBs på det. Ska vi se här nu ifall vi har fått till någonting i alla fall. Jag var och hämtade lite vatten och sånt, så jag hämtade lite wood också. För det behövde vi ju till att göra någonting i alla fall. Plus att vi behöver nu fylla på lite här med saker och ting. Men 54 än så länge. Vi ser, jag har samlat på mig rätt mycket metall. Men det tar som sagt rätt lång tid att faktiskt smälta allt också. Men vi kommer få en bra mängd med metall i slutändan i alla fall. Och vi ska se här ifall vi börjar med, jag fick nu till och med lite fur innan här för mig. Om vi skulle ta craften. Nej, vi behöver inte craften nu. Vi kan vänta med det. Vi kan vänta med det. Vi ska se här. Om vi börjar med craft. Jag vet inte hur många. Om vi kan göra allting kanske. Vi kan göra allting. Fan vad skönt. Fan vad jag blir glad nu. Vi fyller på med lite hyper. För som sagt, vi använder upp andra saker här nu. Så att med firearms. Vad behöver vi för nu? Vi behöver mer metall. Mycket mer metall tydligen. Vi ska ha två stycken, så att ja, det är ju lite saker vi ska göra. Sen ammo behöver vi rätt mycket för också. Och hur är det med tranks? Där. Det är bara narcotics och ammo. Narcotics, tre stycken narcotics. Okej, vi har mycket att göra av det också i så fall. Men vi ska ändå göra ett par sådana idag också. Och nu ska vi se här. Isolera inte, vi tar av dem först så här. Och så ska vi jämföra här. 10 minus 3. Jag tror de är bättre faktiskt. Gauntlets 10,2 minus 7,2. Armor 100. Armor. Ah, ja. Det är bättre saker i alla fall. Så det är nice, det är nice. Vi ska se här ifall vi kan göra så här. Nej, fett. Lägg så. Kolla! Fan vad bra! Vi pansrade. Alltså jag vet inte, är inte jag coolare utan, alltså kolla så cool jag är. Jag tror man kan stänga av att man inte visar själva headet, men i vilket fall så är det ju svingött. Vi behöver bara mycket mer metall nu så att vi kan få
Ja, vi behöver så mycket metall, alltså det är helt sjukt. Men vi behöver i alla fall 95 gånger 2 för vapen, och sen så behöver vi massa metall för själva skotten också. Hur mycket är det metall väger? En. Så att vi kommer kunna ha rätt mycket med oss tillbaka i alla fall. Så länge jag inte flyger tillbaka och fixar bullets. Jag vet inte, står det hur mycket en bullet väger? Varför jag tror inte det är så mycket, va? Weapons, ammo. Står inte weight såklart, men... Nej, det kan kvitta. Vi har rätt mycket gunpowder, men vi behöver mycket, mycket mer. Helt sjukt att de ska kosta så mycket, men det är rätt mycket skönare att använda. Men jag tror jag ska fortsätta gathera mer metall. I alla fall lite till. Om inte detta kommer räcka. Ser faktiskt ut som det skulle kunna räcka. Och som sagt, jag har kvar metallet här, så att folk kan tro att jag har snutt någonting. Men vi slänger över den vanliga armen på Silje här. Vi ska se. Pelt var där. Transfer. Så. Okej. Okay. Det är ju schysst. Och vi kan till och med få lite mer... movement speed tar vi. Perfekt. Då är det bara the waiting game nu. Bara för att... och just någonting jag kan säga. Att ni ser att jag har flyttat runt lite på dinosaurierna här. Jag prövade faktiskt att använda dem till att... samla metall med. Visst, det går snabbare att samla själv metallen, men sen så, i och med att de är så låglevlade så har de inte så hög weight. Jag har liksom mycket mer på Silja, plus att då är det bara att flyga dit, hacka loss det och sen så flyga tillbaka, lämna av det. Och det går mycket snabbare än att använda dem. Bara för att de är så himla långsamma när de går också. Och då gör vi med den. Så att det jag tänkte göra egentligen, det är att kanske flyga runt lite, bara kolla runt och annars bara vänta på att metallen ska bli klar, bara för att det kommer ta sin lilla tid. Och ja, vi ses när det börjar bli klart. Alla kommer ihåg hur jag sa att jag inte skulle tema någonting detta avsnittet, men jag tror inte det var riktigt sanningen bakom det hela. Var det inte det? Nej, det var det inte. För att vi måste pröva i alla fall. Det är inte säkert vi lyckas, men vi måste pröva, för att det som jag hittar här ser sjukt nice ut. Vi får helt enkelt se ifall vi lyckas. Bara för... om det är den. Jag hoppas det är den. Vi ska se om vi kan picka härifrån. Nej, det kunde vi inte. Vänta. Jag vet inte vilken maxlevel den är på denna servern. Om det är 150. Eller vad det än är. Hur missar jag? Nu då? Nähä. Nu då? Okej. Spring. Bara för den är level 120 i alla fall. Och jag hoppas jag får med mig... Ja, där är min i alla fall. Bara för ifall vi skulle fått ner denna så hade det varit sjukt nice. För då har vi en riktigt bra RG. Och visst, det blir ingen perfect tamer och så, men vi kan i alla fall fixa... Okej, du är på Silja. Det är bra. Bara för Silja har rätt mycket health. Så att ifall vi skulle kunna lyckas med detta så blir jag jätteglad. Bara för då har vi 3 orges och den filmen också. Så då får vi ägg. Eller mer ägg rättare sagt. Nej, jag missade. Och nu när jag väl har min metallarmor på mig. Flack heter det till och med. Så tål ju desto mer också. Jag hoppas verkligen Silje inte dör av detta nu. Det skulle varit jobbigt. Det hade varit jävligt jobbigt. Kom igen nu. Jag vet inte hur många du... Okej, flyger du iväg från mig nu? Ja, efter. Okej. Om vi lyckas med detta. Denna gången kan vi till och med försvara dem bättre. Vad tror du vägen? Där. Jag ser dig! Nej! Nej! Var är du? Där är du. Kom igen. Efter henne. Var är den?
ser ingenting alls. Gamma. Gamma 4. Var tog du vägen? Där är du. Tror jag. Var är du? Mycket, mycket förvirrande. Där är du. Okej. Okay. Kan du komma ner mot marken lite kanske? Bara lite grann. Bara lite grann. Kom igen. Bara flyg ner. Bara flyg ner. Jo, vi fick ner den! Vi fick ner den! Herregud, herregud, var landade du? Okej, okej, okej. Ingen panik, ingen panik. Vi lär behöva rätt mycket prime dock. Det är perfekt, bara för vi måste ändå vänta på att allting ska smältas. Och förhoppningsvis... Så jäkla nice. Hur ser det ut med Prime just nu? 11 minuter, okej. Okay. Transfer. Så att om vi bara lägger över lite Prime här så. Och så sticker jag och Silja och fixar lite mer Prime till det. Nu ska vi bara se, var någonstans är vi exakt? Vi är precis vid den stora... Där, vid en stor sten typ. Okej, bra. Så om vi kollar här nu så... Om jag inte har helt för mig, två stycken. Så jäkla härligt, vi har en 120 RG som är på väg att tamas. Jag hoppas den överlevde. Det springer runt en Alpha Raptor där borta och det kan jag inte göra så mycket åt dock. Men jag hoppas att det är lugnt faktiskt. Sen så håller vi på och fixar... Den sista metallen här också. Eller ja, den sista metallen. Jag har hur mycket metall kvar som helst här. Jag ska bara kolla så att det inte tar slut på wood i den närmaste tiden. Nej, den är nog rätt lugnt. Det fanns inte mer fetchen och sånt här. Nej. Men. Det som är nice det är att det är på gång här i alla fall. Och. Vi ska se. Och då är det bara kulor kvar. Och det kommer vi behöva mycket av. Så att. Det är ju två per så att ja, mycket är det vi ska ha. Det är metal ingots på dem också. Jäklar vad det ska väl kosta mycket att hålla på. Jaja, ifall man vill ha det bästa så kostar det. Men jag åker ner och fixar mer wood och sen ska vi kolla till Argin också. Så mycket på gång samtidigt, härligt! Jag älskar Ark idag. Så när Argent tamades ut så kom det ut på 179 tror jag är. Bara för jag tror jag har levlat 3 levlar med den. Och jag döpte den till Juli. För att det är ett fint namn. Så att jag tänkte vi kör på det. Och ska vi kolla lite stats här nu. 2000. Först och främst vi kollar på Silja som ändå levlar lite. Men har 100 ungefär mindre i health. Så att det är inte så mycket bättre. Men stamina 2200. Och jag har ändå levlat stamina på Silja. Och... Jag har 3000 nästan. Vi ska se här, weight 504 och då har jag också levelat 525, helt galet. Melee damage 182, men melee damage på Yuri är 311,9. Då har jag levelat, jag tror, 2 steg. Men fortfarande, vi har ju helt klart vår nya attackfågel här. Och Silly kommer ju fortfarande vara transportfågel och det är riktigt nice. Bara för att denna kan bli långt över 200 när vi levelar upp den. Och det är ju bara nice. Men det jag tänkte det är att vi har två stycken gevär. Vi har vår flak armor som vi ser här. Så att, och jag bara väntar på att raw meat ska bli till spoiled meat. Och det kommer ta en liten stund här. Men det är det enda negativa med förlängda... vad heter det? Timers på sakerna. Men det jag tänkte säga det är att det är allt vi har för detta avsnittet. Vi har lyckats för en gångs skull att inte fejla på någonting alls. Tror jag. När det gäller Ark. Och det är riktigt sjukt för att vara med. Så att ett väldigt lyckat avsnitt. Kanske inte det mest ösiga bara för jag mest håller på med Iron och sånt. Men... Jag ska stanna kvar här och vänta på att det ska smälta bort. För jag har spelat in i 2 timmar nu och vi har inte kommit så långt med själva smältningen här. Men till nästa gång så ska jag fixa tranks och vanliga bullets så att vi har saker och ting och tema med. Och ja, och inte behöver dryga så mycket om det. Så till nästa gång,
fortsätt vara så som. Glöm inte att lämna en like på videon ifall ni tycker om det. Och se ja.